Har du alltid velat känna dig som en greve men har inte pengarna för att känna dig som en greve? Well, I'm gonna help you. Idag ska vi nämligen titta på några av Sveriges billigaste herrgårdar. Vi kommer börja lågt och vandra uppåt till dyrare och dyrare prisklasser. Och vi börjar med denna skönhet. Det är väl inte riktigt en herrgård, men det är det närmaste vi kommer för 100 000 kronor. Den har ändå grinden, den har ändå liksom verandan. Mossa, det växer här, träd. Det är inte alla som har träd på verandan, liksom på taket. Olika. Här är trädpanel, inte här. Yep. Well, något säger man att det inte bådar gott när trädgården ser ut så här. Men det är också 100 000 kronor. Alltså, man får sätta sina förväntningar ut därefter. Låda! Det blir enkelt att renovera för tapeten ramlar ner av sig själv. Det är bara så att ta lite så kommer det bara... Wuff. Ja, det ser ut och lukta. Jo, men här kan man sitta. Ha en liten tebjudning. Absolut, säng finns. Återigen tapeter som förmultnar. Det är mycket mögel, mycket fukt där inne tror jag. Där hänger något tygstycke. Så en liten, vad är det? Sån, aj, aj, aj. Det är ju sorgligt att sådana här hus får förfalla. För det var säkert jättefint när det var liksom... i sin prime. Kolla den eldstaden. Herrgårdskänsla. Men i övrigt så är det ju hål i tak och hål i golv. Det liksom faller rakt igenom. Det är inte bra. Ja, det finns en här blir jag sjukkänsla. Men en ordentlig jävla renovering. Då är man fan hemma. Alltså, jag kan trots att det ser ut som fuck. Du måste ju nästan riva det med marken. Det är ju svårt att rädda det här. Men man ser ju ändå hur fint det har varit. Man kan ju typ se potentialen då om det hade gått att rädda. Vad är det för något? Det är någon stor jävla tunna i taket. Är det den man får vatten från? Jag ser slangar och skit. Rör. Vad händer? Jo, det är lite. Det är oklart, det är de sjukaste spisarna här. Det ska elda satan. Är det en elspis? Tveksamt. Gammalt är det. Ja, återigen, när det var i sin prime. Magiskt fint. Nu, ja, rost. Men återigen, kakelplattorna faller ju ner från väggen av sig själv. Så det blir ju lätt att renovera. Hur mycket pengar skulle du ha för att lägga dig och sova i den sängen? Var går prislappen? Det ruttnar, det flagnar i taket du. Ja, nej, men 100 000, det är ju inga pengar. Men det är också, går ju för fan inte att bo i. Så att, ja, vi går vidare. Vi hoppar vidare till lite mer rimliga objekt. Här har vi nämligen en herrgård för 1,5 miljoner kronor. Sveriges billigaste herrgård. Visst, inte supermycket herrgårdskänsla på insidan här vid köket. Vad är detta för någonting här? Det är någon kryddgrej, men det ser ut som något jävla laboratorieskit. Men du får ett stort luftet vardagsrum med stor eldstad. Kan ju skymta här på sidan. Den känns herrgården då. Trägolv, vita väggar, vitt tak. Inget special egentligen. Vedspis i köket. Är det verkligen här man känner att man behöver en vedspis? Alltså, ja, kanske. Varför? Jag hoppas inte jag lagar mat på den. Men det är bra. Om strömmen går kan du laga maten då. Perfekt. Jävlar, det är ju sjukast eldstaden nu. Helvete vad den tar upp mycket plats. Det känns ju typ lite för stor nästan, skulle jag vilja mena. Det hade räckt med hälften, känner jag spontant, men visst. Alltså, den mattan är lite för liten. Här behövs ju någon sån gigantisk matta. Det är alldeles för stort rum för att ha en sån liten fjutt. Vi har en matsal. Det är jävligt spartanskt inrätt, men man ska sitta mjukt om röven i alla fall, för det är mycket dynor. Det är gött. Det är inga hemorrojder här inte. Som sagt, sparsamt inrätt får man verkligen säga. Inte mycket. De har väl kanske tagit ut saker, för jag har sett. Det har ju hängt tavlor, det kan jag ju säga. De kanske har börjat flytta ut, jag vet inte. Sovrummet har sett bättre dagar, skulle jag vilja mena. Vad händer med tapeten? Händer något. Men eget badrum kopplat till the master bedroom i alla fall. Det är ändå någonting. Gult är det. Här är det så släpp. På det och lite sådär, ja, men ändå. Man har lagt typ trä på golvet. Det där är så att man har utomhus. Varför man har lagt det här inne? Det var konstigt. Du får eget gym med så en hjort. Man står här och pumpar. Ska man känna sig som skogens konung? Det är för sig älgen, men ni fattar. Inspirational. Det kan man sätta sig här och chilla i sin kungastol. Här kan man sitta. Vänta på döden. Är sparsamt inrätt här också. En whiteboard. En stol. Den. Japp, yep. Stor jävla hall får du. Vad ska man med så här stor hall till, kan jag känna. Det är ändå en herrgård i luftiga ytor. Här kan man sitta, skriva på sina memoarer. Eller något, titta på sina kälkar. Också ett märkligt rum detta. Då måste jag börja flytta ut, för det är väldigt konstigt inrätt. Ja, men varför inte? För 1,5 miljoner då. Alltså, vad fan får man från 1,5 miljon? I de flesta kommuner får du knappt ett litet hus för 1,5 miljon. Men i Härnösands kommun får man en hel herrgård. Jag vill ändå mena kåp. Om vi lite drygt dubbla prislappen så landar vi på 3,2 miljoner. Och denna byggnad, Sunne kommun, Värmland, herrgård. Titta,
Sommarsverige, fan det skriker midsommar, det är kor och det är skit och det, visst är det kor? Jag tror det är kor där, ängar, härligt. Gammelsverige är det. Den är gammel igen. Son, vad gör man med den? Agar man sina barn med den? Jo, då är så att man har hängt upp pannorna i hallen. Vad gör de där? Här ute lagar du inte mat, hoppas jag. Kontoret! Helvete vad mönster här var. Det är mönster på golvet, mönster på soffa, mönster på fåtölj, mönster på skrivbord, mönster på vägg. Ett rum av intryck, men alltid någon sån här bajsbrun nyans. Ja, men jag kan ändå uppskatta det. Jag kanske inte hade definierat det som ett drömboende direkt, men det har ändå någonting. Vi har matsalen, eller ja, sal och sal, men vi har ett köksbord och det är gammal Sverige känns det. Det känns gammal, det ser ut som det finns en doft. En doft av gammal människa. Mumie. Vi har köket, även det. Brunt är det. Bruna kakelplattor, det är brun plastmatta. Bruna skåpsluckor. Mycket brunt är det. Men det är bra, då ser man ju inte fläckar och sånt. Så det är perfekt. Här kan man sova, övervakad av den där. Och den där obehagliga saken. Jo, men visst. Återigen, kanske inte mitt drömsovrum. Det känns rätt äppet, jag ska inte ljuga. Badrummet, det är väl... Ja, fine, I guess. Det är mycket som hade behövt en uppfräschning, kanske. Men den här typen av ytor kan jag ändå uppskatta. Återigen, skulle inte vilja bo så här. Känns som det spökar. Men om man gillar den här viben, alltså trappen är fin. Intressant tapet, vad är det för något? Små... korvar, jag vet inte. Men ja, här kan man ju sitta där i sina soffor från 1995. Åh, det är lite mysigt. Jag tänker så här, fira jul här. Tänk en julgran här i hörnet som är så här riktig jävla Disney-julgran. Ah, glöggen står på bordet. Ändå mysigt. Oh, nu kommer vi in i finsalongen. Det är kristallkronor och fancy-pansy-tapet. Ändå trevligt. Nu börjar det kännas herrgård på riktigt här, vill jag ändå mena. Det här man tar in fingästerna. Man ska imponera på herrskapet. Jo, jo, har vi då the main bedroom, I guess. Oh, det var en liten fåtölj igen. Lustiga tavlor har på de här stora väggarna så en liten jävel bara. Visst. Ja, nej, men absolut, absolut. Det är nog 322 kvadratmeter, 2,2 hektar mark och 3,2 miljoner. Jag skulle säga att det är ett kap det också. Vi lägger på lite mer pengar. På 3,7 miljoner kan ni nämligen köpa denna herrgård. Det här ser ju ändå trevligt ut, eller? Kanske inte så herrgårdigt på insidan. Ett modernt kök. Det är träbjälkar, det är sådana små lampor. Jo, jo, det är ett UFO här borta. Men det här är då biljardrum, biljardsalongen. Jo, jo, man vet, det är fancy pansy när man har sån framför sina gardiner. Här kan man sitta i den svenska naturen och bada bubbelbad. Fan vad gött. Oj, fast grannarna är jävligt nära. Det såg man inte på den andra bilden. Men här ser man grannarna är otroligt nära. Och står där med sin epa. Nej, det gillar jag inte. Vi är tillbaka in i biljardsalongen och det här kan jag tycka är trevligt. Kanske inte den roligaste tapeten i världen, men golvet är fint. Bredvid biljardrummet har vi det här. Lounge area. Eller något. Ja, här kan man sitta med sin lilla kristallkrona och sin gitarr. Hyfsat nyrenoverat badrum. Vad händer här? Här var det någon sladd som går. Det ser inte ut vad den bästa lösningen. Ni kunde inte kopplat ur det när ni skulle ta de här bilderna. Det hade jag gjort, men visst. Vi har något vardagsrum med heltäckningsmatta. Eller är det plastmatta? Jag vet faktiskt inte. Lustet in... Det är bara en stor svart soffa från Taive. Paris. Jo då. Det här är ju filmrummet så att säga. Ni ska inte köra liksom... Jag hade köpt det om det var liksom en bio. Du kan ha en projektor. Visst, de har ju en hyfsat stor TV. Men med, liksom när man gör det till en grej. Att det är så här, här tittar vi på film. Ja, men då tycker jag att man ska släppa stort och köra projektorn. Men visst, vi har ett klaustrofobiskt sovrum. Ja, här sitter hen, gamern. Och här uppe sover hen med Manchester United. Jo då. Som sagt, jävligt trångt är det. Ett smalt rum. Också sparsamt inrätt. Det är deppet. Deppig stol. Inga saker överhuvudtaget. Men ja, det är ju smalt. Så att det, vad fan, det kan inte få plats något. Jag vet inte. Känns ju också när man har så här stort hus. Kunde inte ungen fått ett bättre rum? Eller jag vet inte. Det är bara jag. Det här badrummet är trevligt. Det får man ändå säga. Uppskattar träbjälkarna. Ja, fint. Vet inte vad jag tycker om de här dock. De här kakelplattorna eller plasten. Eller vad fan det är för något. Det där är ju inte kakel. Det där är ju någon jävla plastmatta man har satt på väggen. Ah, det känns... Tacky. Har vi ett sovrum? Här kan du sova. Din grevesäng. Du får verkstad. Titta, så mask, sån svets. Följer det med i huset eller töms detta? Jag har ingen sån. Jag vet inte riktigt vad jag ska med det här till. Jag har inga verktyg. Men här kan man i alla fall mäcka och ha så man skulle vilja. Vi går vidare till nästa objekt. För 4,5 miljoner kronor kan du köpa denna herrgård på nästan 1000 kvadratmeter boarea. Titta, vilken pampig klump. Och vi kommer in i vad som skulle blivit din hall då. Jag utgår från att denna byggnad används som någon form av... Ja, men för någon form av allmän verksamhet i dagsläget. För att det är inrätt på det sättet. Det känns ju mer som en lokal än som ett hem, kanske. Men slänga ut grejerna, inred dig själv.
själv kan bli svinkult. Älskar dörrarna, älskar fönsterpartiet. För jag tänker trapphus som känns skola. Så här ser typ min högstadieskola ut. Den här typen av golv och sådär. Oh, du får lokaler för något AA-möten kan man ha här. Sitta i ring, terapi. Jag vet inte riktigt vad det är, någon form av utbildning som sker. Jag ser plast och jag ser en stor tavla och sådär. Du kan använda till vad du vill. Vardagsrum kanske, inte det roligaste golvet, men man kan lägga ett nytt golv ovanpå. Oj, det sker ju någon form av konstnärlig verksamhet. Ser jag ju. Vad är det här, vad händer? Det har kladdats mycket, det är inga fantastiska alster, det kan jag inte säga. Förlåt, men... Oh, och man kan sova över på skolan tydligen. Det är deppet. Är det någon sån här folkhögskola eller någonting? Det känns lite som det. Jag ska inte ljuga. Sover man så här dock när man liksom pluggar? Det känns ju inte värdet. Sova på sån här liten yta med en annan vuxen människa man inte känner. Nej, du. Då är det här rummet bättre, för då får jag i alla fall vara ensam. Det är fortfarande fett litet, men det hade man väl kunnat acceptera. Men det här är ju inte en lösning man hade trivts med. Nästan ser jag skavfötters med någon annan. Nej. Oj. Känns senatorium detta. Spelar ingen roll att man satt in i plantan. Här sitter man och väntar på döden. Ja, alltså om man köper det själv och har att bo i. Det är ju märkligt att ha en sån här toalett hemma. Det får jag ändå säga. Det är unikt är det. Skarret element har vi. Det får man verkligen påpeka. Men också lite coolt att bo så här, eller? Tänk om detta är ditt badrum. Fan, det är ändå fett. Det är konstigt. Det är det. Men det är också coolt. Jag menar, det är ju väldigt unikt och det uppskattar jag. Ja, jag vet ju inte om jag hade uppskattat att ta ett bad här dock. Det känns ju väldigt så här. Nu ska vi tvätta bort lössen från dig. Alltså, det känns ju institution. Men man badar så här i lusmejde. Sen så spolas man här med högtryckstvätt i hörnet bara. Alltså, och det här känns som sagt högstadieskola eller fängelse. Känns det också, jag vet inte. Vi har matsalen. Fast svårt att inreda något sånt här om man ska bo här, alltså som en familj liksom. Det är ju så jävla stora ytor. Ja, men ett köksbord här kommer ju se så jävla fjuttet ut. Man behöver ju ha ett bord för liksom 12 personer typ. To even make a dent in this room. Oj! Jammel tjock-tv har vi. Här uppdaterar vi inte i onödan. Vad gäller de här filtarna? De var också gräsliga. Jesus Christ, vad är det som sker? Är det läraren som bor här eller vem bor här inne? Detta var lite finare än de små rummen. Är det rektorns kontor här uppe? Det är många sådana rätt fula tavlor som hänger överallt. Jag uppskattar inte dem. Jag tycker de ser kackiga ut. Sorry, det är kanske bara inte min smak, men jag tycker de ser, ja, kacka ut. Det var en äcklig filt igen. Har någon tagit sig frihet och målat en drake på väggen? Coolt. Det var också det minsta skrivbordet jag sett i mitt liv. Kunde man inte få ett större skrivbord? Det finns ju plats. Herregud, det här är ju, det är ju knasiga människor som bor här. Vad fuck är det där för någonting? Har du gjort dem? Har du gjort dem? Jag uppskattar inte dem. Uppskattar dem inte alls. Och så kör liksom lila och orange på väggarna. Det känns jävligt så här spaceat 90-tal bara. Här var något obehagligt. Det är det. Obehagliga saker de har gjort. Vad är det för knasiga figurer som håller på här? Det är någon konstig konstnärssekt som bor här, det vet man. Ja, du får en jävla massa ytor i alla fall. Nu är vi på vinden. Kolla vad stort det är. Helvete, det finns ju plats till hobbies, det får man ju ändå säga. Ja, 4,5 miljoner, jag måste ändå säga att det är ett fucking kap alltså. Det kostar väl 4,5 miljoner om året att bara hålla skiten varm, men det är ju en annan firma. Vi hoppar upp lite till i pris och landar på 4,75 miljoner. För den här herrgårdsbyggnaden vid vattnet från 1919, kolla! Idyll. Tänk vad gött man kan ha det här. Här är väl ändå en magisk location. Sitta här och chilla. Jag vet inte om man vill bada. Det ser ut att vara massa skit i vattnet. Men ni fattar. Vi kommer in i hallen och direkt herrgårdskänsla. Det är den lilla minitrappen. Det är mattan. Det är pelare. Fan vad gött. Här uppskattar man det. Här kan man glida runt i sin lilla morgonrock och känna sig som en liten... Du vet, stark grevekänsla. Vad är det för någonting? Man sätter sig vid pianot och spelar Fyrelis medan den saken tittar på en. Tror inte att jag skulle vilja bo så här själv. Det är inte riktigt min vibe, men det är väldigt fint med pelarna, det är fint med fönsterna. Det känns ju absolut så här sekelskiftes överklass liksom. Det här hade man inte tackat nej till dock. Öppna sina såna här altandörrar och få den här vyn. Fy fan vad gött. Den här lilla dammen eller vad fan det är för något. Den ser repa ut dock, den här fontänen. Kanske är bättre när den är på, men det ser jävligt brunt ut just nu. Oj, köket känns inte så här går dock. Det här känns inte så anrikt. Det känns mer 60-tal det, men visst, absolut. Så kommer man ut här och då är vi tillbaka på anrikt igen. Kan man leka Nobelmiddagen, gå ner här med sina finkläder. Oj, sen kan man in på toaletten och då tas man direkt ut ur den drömmen. Det är lite tvära kast mellan anrikt och inte, måste jag säga. Det måste jag säga. Vad är det för dusch? Jag kunde inte skrubba de här duschdörren innan jag skulle ta några bilder. För det här, det ska inte vara så. Det där är smooth. Jag vet att det där går bort om du bara hade skrubbat lite.
Usch. Varför har ni också två olika typer av kakel som absolut inte matchar färgmässigt? Nej, det är många olika kakel här inne. Det är tre kakel på väggarna och det är två på golvet. Alltså, nej, fyra på väggarna för det är en annan kant här nere som är vit. Fyra kakel på väggarna, två på golvet. That is too much. Men man får bastu, får man stor bastu? Alltså knappt var golvet börjar och väggen slutar så att säga. Du får också andra spännande byggnader på köpet. Jag vet inte vad det här är för något, så som någon gammal fabrik. Det här ser potentiellt trevligt ut. Har det som en liten ateljé vid Runei som det bara är fräsch på insidan. Jag kollar de fönstren här, fan vad trevligt. Vi har ett gammalt garage med mossa på taket. Vi får tyvärr inte se bilder från insidan av de husen, men de kom på köpet i alla fall. Vi fortsätter uppåt på pristrappan och landar nu på 6 miljoner kronor för denna lyxvilla. Det är pool. Det ser ut som att det är byggt i The Sims. Kolla vad mysigt! Här uppskattar man ändå. Riktigt så här gammel lyx Sverige. Man vet att det är potatis i den. Va? Ser ut som taget direkt om film för fan. Man kan gå upp här och ställa sig och känna sig verkligen som en fucking president. Jag har ett vitt kök renoverat så här gammal lantlig stil. Inte riktigt main vibe personligen, men jag gillar spisen. Det ser ut som en så här inredningsbutik, vet du så här. Chubby Cheek inredningsbutik. De har vi alla varit inne i, så gårdsbutik. Det hänger snytpapper i taket. Shit vad det är vitt. Alltså, fan, ni tycker inte att ni ska få in någon färg på typ någonting. Det är alltid vitt bara. Alla möbler är vita. Golvet vitt, taket vitt, väggarna är vita. Det är för mycket vitt. Det blir fult. Jag gillar inte det. Det här är människor som inte kan inreda. Alltså jag är ledsen. Man behöver mixa upp andra material. Det blir för fan tokigt annars. Alla rum ser också exakt likadana ut. De har verkligen så snöat in på att vi har bara vitt här. Japp. Det är inte en färg så långt ögat kan säga. Det är lite växter möjligtvis. Nej, jag gillar inte det. Jag är ledsen. Jag kommer ju såga det här vid fotknölarna. Det här är verkligen så här dålig inredningsbutik. Det här stilen var liksom inne för så här typ 10 år sedan. Och nu känns det bara så jävla tråkigt. Det här är fint dock. Fint golv här ute. Och jag menar, du behöver ju inte köper det, så behöver du inte inreda så här. Så att alltså huset i sig är ju fint, men det behöver roligare inredning skulle jag tycka. Har vi något? Vem är det? Är det CFS där? Eller vem är den? Det här är ju nice dock. Väldigt The Sims som sagt, men nice. Nice pool, nice byggnad, nice allt. Ligger vidare till dagens sista objekt, också det dyraste objektet på dagens lista. Vi har nämligen denna herrgård för 6,5 miljoner kronor i Laholms kommun. Och ni ser ju, vi kommer in och det känns direkt adel. Kristallkrona, trevlig trapp, trevliga tapeter, väldigt trevliga dörrar. Vi har märkliga salar för socialt umgänge. När ska man sitta här på de här stolarna kan man ju ifrågasätta. Fint rum, men märkligt. Ska man bara sitta här och stirra på, vem sitter här på den? Här sitter man bara och glor på varandra i gröna rummet. Det är märkligt. Det är som ett konstigt väntrum för liksom överklassen bara. Vi har en matsal, inte det mest spännande vi har sett kanske, men uppskattar de här detaljerna på väggen. Det är återigen mycket vitt i det. Det är jävla mycket vitt. Vad fan är grejen? Det blir så mycket, det här gröna rummet, så mycket finare. Varför få in lite fucking färg? Det är tråkigt. Ett lantligt gammalmodigt kök. Det är mycket sådana små finingdetaljer överallt. Kan du uppskatta det ändå? Återigen, skulle inte vilja bo så här själv, för det är inte min vibe, men kan ändå uppskatta det. Fin vask, helt värdelös att diska och sådana grejer, men väldigt fin. Vi har toaletten, här kan man sitta på något som ser ut som ett litet snäckskal. Jo då, mycket konstig toalett. Har aldrig sett någon med sådana här konstiga mönster innan, men det är ändå lite trevligt. Är det något annat märkligt rum som man inte vet vad man ska göra med det uppenbarligen? Och sen är det ett glasbord med två stora pelare och en växt. Det är det enda. En stol kan jag skymta här också. Sen är det bara tomt. Dansbana har man här inne. En till stor öppen yta. Kan uppskatta det här? Det här känns trevligt. Oh, kan verkligen uppskatta det här. Skåne. Fy fan vad gött. Kom ut och känna den skånska doften av åkermark. Jo då. Här inne kan man sova. I beigeheten själv. Han har verkligen snöat in på en viss typ av nyans, ser jag. Uppskattar dock! Vad fan, det är sjukaste bakhåret här nu. Shit, så marmor och sådana pelare bara. Ja, ska man ligga och känna sig som en jävla rumorsk kejsare. Ja, det är inte mig emot. Det är många sådana märkliga små konstinstallationer. Vad fan är detta för något? Han hade bara två pelare och en väldigt märklig växt. Den ser lite äcklig ut, gör den. Sen är det en säng. Och den där då. Och sen är det ingenting mer i rummet. Ja, strange. Vi har tvättstugan med spis. Jag vet inte riktigt varför jag ska ha spis här nere. Det är för pigan ska vara här. Hon får laga sin mat med en som tvättar. Aldrig ska man sluta jobba. Uppskattar det här dock. Det här är jävligt trevligt. Du får även ett gigantiskt garage. Jag vet inte om det här räknas som ett garage. Det är mer en låda typ, men visst. Ja, men absolut. Inte helt fel. Väldigt trevligt. Också ganska dyrt, men ändå. Vilken av de här herrgårdarna tyckte var mest värd sina pengar? Lätt mig nog i kommentarerna här för det är kul att veta vad ni tycker. Ni får ta hand om varandra. Så ses vi när vi ses. What?